Hallå allesammans och välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video är det lite annorlunda video, nämligen början på ett stort projekt som ni säkert har sett i titeln. Och nej, jag ska inte måla, inte skriva, inte teckna, utan det är ett diorama som jag tänkte att vi skulle påbörja. Och ett diorama är alltså när man bygger upp en liten minivärld på en liten plats, typ i en bokhylla eller någonting, med tåg eller någonting annat, det kan vara bilar också. Men vi måste ju ha en botten till ett diorama då, som man alltid bygger på, så vi ser vad vi kan hitta. Så ska vi se, då var vi in igen. Jag hittade en liten, större plywoodskiva och en plywoodplanka eller vad man ska se, som var lite tjockare. Så den tyckte jag kunde stå här på högra kortsidan eller någonting. Men den är ju för lång också, så den måste vi ju kapa. Jag tror också att den här plywoodskivan är för lång. Men ja, vi ska mäta och se i min bokhylla om den är för lång eller inte. Då ska vi se här, min bokhylla är inte så fin där bak, så vi ska se ifall vi kan täcka över det med lite träd eller något. Den verkar vara ganska perfekt lång, men lite för bred. Så vi får nog se ifall vi ska kapa den lite grann. Det får nog bli en liten kapning där. Den verkar vara 4 cm för bred. Ja, då får vi kapa den. Jag tänkte ju att vi skulle bygga Malmbanan eller Inlandsbanan uppe i Sverige, som faktiskt finns i verkligheten. Så vi får kolla lite på hur det ser ut. Och ska vi se, här har vi ett Green Cargo diesellok med timmervagnar någonstans uppe på Inlandsbanan, tror jag. Och vi ser myrar, tänkte jag ju, alltså myra vill jag gärna ha, och den är ju röd, gul, orange, så det får vi ha. Och lite skog i bakgrunden tänkte jag även ha. Och en liten barnvagn där. Här är även en barnvagn, och där är ju Inlandsbanans motorvagn som kör fram. Och jag vill gärna ha skog någonstans också. Här har vi även Iwar LKB och... Ja, det är också lite grann liknande med en hög vall. Jag vet inte om vi ska ha luftledningar eller inte. Vi får se hur det blir med det. Jag tänker att vi kan börja skissa upp lite hur vi tänker oss. Och jag tänker då, jag vill ha den här lilla plywoodplankan där inne till högra kortsidan. Och så får vi se lite. Så, nu har jag då ritat in här. Jag såg faktiskt ett par mindre plywoodbitar förut som jag tänkte vi kunde ha där bredvid. Och så har jag ritat in rälsen där nu, så jag tänker att den ska gå lite rakt och ha en liten kurva där kanske. Sen skulle det även vara bra, jag hittade en annan liten bit också som vi kunde sätta där, kanske in i upp till vänster. Eventuellt. Eller lite mer i mitten, vi får se hur det blir. Jag tänker då att vi ska ha lite skog här på plywood, liksom den tjockare plywoodplankan. Så det kan vi hitta lite grönt. Och jag tänker även på de här lilla mindre bitarna jag hittade där bredvid, kan vi också ha lite skog, så blir det lite mer eventuellt större skog där. Men det, de små bitarna kanske inte blir helt och hållet skog, vi får se. Men vi kan även skriva skog där. Och så tänkte jag då att vi skulle ha en myr också. Och den tänkte jag kunde vara ganska bra här vid den här mindre biten, samma biten. Jag tänkte då att vi ska inte ha två, utan det blir någon av dem som står där. Du har ett frågetecken. Och den här orange var inte alls bra. Men vi kan ändå skriva myr där, för jag tänker att vi ska ha en myr där. Och sen får vi se hur det blir. Helt enkelt. Men förmodligen blir det nog så här, och det tror jag blir bra. Då får vi väl mäta upp hur vi ska såga. Och vi skulle då ha 4 cm, så vi tar 4 cm där. Och så får vi helt enkelt dra ett rakt streck där över, så vi kan såga det. Thank you.
Jag kan ta ett par mil fyran där också. Och så får vi då dra ett streck rakt över. Så. Jag tänker att ni orkar nog inte se hela tiden, så vi klipper där. Och vi klippte det här. Vi måste ju också ta och såga den här lilla plywoodplankan, för att annars blir inte den riktigt bra. Så det får vi göra. Sen så, om vi då tar rälsen, jag tänkte då vi skulle ha en rak som jag snackade om förut och sen en liten kurva där. Jag har ju ganska många kurvor, så vi får se lite grann hur det blir med kurvorna, men jag tror vi kan ta en, ja men typ en, så vi hittar en rak och en kurva, det skulle nog bli ganska perfekt. Då tror jag den är lite för lång. Så, men det får gå, den kan få sticka ut lite grann på sidorna. Det kanske är bra också, då kan man ju koppla ihop den med andra landskap senare ifall man vill bygga vidare. Jag tänker det kan vara ganska bra ifall den är där mitt mot hörnorna längst ner. Så blir det nog bra. Vi kan lika gärna rita ut rälsen när vi ändå håller på, så vi liksom vet var den ska vara. Och så har vi det liksom. Även om vi inte ska såga där, så kan vi ändå ta och dra ett sätt där, så vi vet liksom vart den ska bli sen. Så kommer vi ihåg det. Vi behöver ju även rita ut på den här. Jag tänkte nämligen att den skulle gå liksom in som en vall ut på myren, och så skulle den gå in liksom i skogen. Liksom inåt i den där lilla planken då. Så vi behöver såga den också. Så blir den nog jättebra. Vi ritar ut den också. Så, då var det klart. Då tror jag vi var klara för idag. Nästa onsdag klockan 16.30 får ni se hur sången blir. Och så ska jag fortsätta med att limma på lite saker och lite smått och gott. Glöm inte att likea och prenumerera så ni inte missar något avsnitt. Och ni får gärna även dela det här klippet så att fler kan få glädje av att se det. Så ni har det jättebra tills vi ses nästa onsdag klockan 16.30 som vanligt. Hej då!